rakt fram där nere, kommer du ihåg det? Ja. Tio. Fyrtio, vänster fem, till vänster fyra över krön. Höger 4:30. Höger 3 plus 30. Vänster 6 i höger 6 och vänster 3. Till vänster 4 minus över litet krön, sten inner. Till höger 3 nyper 2 plus 40. Vänster 5 plus över lyft, nyper 4 minus sten inner. Höger 3 sten inner. Vänster 2 plus, krön 100. Vänster 2 plus. Höger 3 minus över krön, sten inner 50. Full höger 3 plus över lyft, håll in 60. Sen höger 1 minus. 40. Höger 4 plus 40, rakt över nu. Vänster 3, 40. Öppen vänster 1, asfalt, 30. Oj. Vänster 3 plus 80, höger 2. Vänster 4 plus över litet krön. I höger 3 plus halvlång sten inne, 50, öppen hål och höger, asfalt, hinder inne. Krön, vänster 4, nyper 2 över krön, asfalt. Höger 2 minus, dike ytter 50, vänster 2 minus, hinder inne. Höger 6 över krön, vänster 5 minus 60, höger 2 minus, asfalt 80, höger 2 minus. Höger 3 minus, vänster 4 minus över litet krön, sten inne 60, höger 4 minus över litet krön 50, vänster 3 plus över krön 30, varning vänster 2 plus, öppnar över lyft. Höger 4 minus, öppnar över krön och lyft 30, mål 30. Höger 340. Ett litet misstag då. Apalt, säger jag.